Jag tror att jag kom till Paris. Jag är tillbaks. Jag är tillbaks. Fan vad det där. Jag är tillbaks. Jag kan inte göra videor. Ledsen att jag inte gjort något på jättelänge. Och ni ser mitt hår har växt ut igen till skillnad från mina gamla videor. Yeah. Men i alla fall. Ni kan ha följt mig på The Life of Vikings. Fast om ni inte gjort det. Fan synd då. Och jag kommer typ säga. Det är alla som har följt mig på The Life of Vikings. Så säger jag till dem att gå över och kolla på den här kanalen istället. För typ ingen är kvar i The Vikings. För ingen av dem vill göra några videor. Och det var så jävla tråkigt. För det var så jävla jobbigt. För de hade bara kassa fucking idéer. Som typ helt jävla galna. Det var en roliga idéer för som var helt galna. Vissa var bara för galna. Vissa var, kunde man inte ens förstå. Ni som dansade med. Det var vitt i bakgrunden, så jag gick med den typ. Lol. Nu har jag ganska kassa idéer. Och så nu kör jag solo. Fast jag kommer inte köra solo så länge till. Utan jag och mina andra vänner kommer börja göra nya videor på en annan kanal. Som inte har annonsat yet. Det är ett heter namn. Är det intressant att se mig äta? Ja, det här borde vara köpa Bunny Challenge. Jättekul! Men i alla fall. Så vi kommer att rulla kameran. Och jag kommer göra ganska många parodi på svensk. På svensk tv. Sådana kvinnor som spydde mitt tv. Mitt i live. Vilket jag såg för bara några dagar sedan. Vilket jag på ett sätt önskar. Jag inte såg mig på ett sätt. Jag är så jävla glad att jag såg det. För nu kan jag göra parodi på det. Så typ allting har sin inför det. Så jo. Vi kommer göra dolda kameran. Pranks. Om ni kollar på Life of Vikings kan ni se mina gamla prank call videor. De är faktiskt jävligt roliga. Jag ringer faktiskt min farbror på en av dem. Han visste, han fattade inte att det var jag. Och det gjorde mig faktiskt lite irriterad på ett sätt. Min röst är väldigt tydlig på telefonen, det är jag eller inte. Men tydligen är det inte det. Plus... Så typ tyckte han att det var för smart skämt för att kunna vara jag. Först är faktiskt ganska smart, vilket han borde veta. Jag är ganska allmänbildad. Han bara, ha, den var rolig du. Den har du tänkt på länge va? Så jag bara, jag ringde en gammal 63-åring så kallar mig och Lucke för skitungar. Vilket Lucas blev så jävla rädd för det. Jag bara var, det var en liten tant. Okej, jag var inte så liten kanske. Men kolla gärna på våra gamla. Och jag ringer också en pizzeria. Gud vad stolt jag är över mig själv. Bara busningar till dem. Men du. Mohammed The Show. Jag är tillbaks. Ser det som du har en konkurrent igen? Bro. Oj, jag missade på knapp.